Som finns här styrs av Truls, din vän. Ser du bokstaven på skeppet? Samma bokstav finns på en stjärna som du sedan klickar på. I rymdens alfabet gör man så. C. Cykel. D. Drottning. Å. Åra. Ä. Äpple. Gravitationskraft kallas den kraft som drar in allting emot jordens mittpunkt. R. Råtta. S. Sköldpadda. H. Ö. N. A. Höna. H. Ö. N. A. S. O. L. Sol. S. O. L. C. Cykel. Vår tid kan kallas cybertid. Det låter väl spännande. Tjusigt, kompis! Heja, björnarna! Att leka. Eller hur var på början? Vad kan det heta? Klicka omkring musen. Heja björnarna! Att leka i leksaksaffären. Massor av roliga saker så du kan latcha med. Spela alfabet. Oj, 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 med rymdskepp blir det riktigt skoj om du lär dig av varje bokstav lätt.
kretsar och pizza. Jord och tomater. Allt du behöver finns ju här i din affär. Makaroner. Avokado. Lustig mat för dig och mig. Mat är festlig grej. Pumpa. Vattenmelon. Banan. Vindruvor. Spaghetti. Bli en cyberkompis! Multimedia är en sammanslagning av datorer, video, ljud, foto och musik. Truls i Cyberås är en multimediaproduktion. En avokado ser ut som ett krokodilpäron. Ost. Mjölk. Thank you.